Tjena! Vad gör ni där ute? Hej, kom in här nu. Vi ska göra laxtartar. Det här är lax. Och så ska vi ha lite tabasco, vi ska ha lite worcester och så ska vi ha lite... Just det är olivolja och så lite vinäger och lite konjak. Och sen så kör vi en sillaroppa och lite ägggula och så river vi ner lite morat ihop och så lägger vi allting i en andibåt. Helt otroligt. Så kom in här nu. Så får vi titta på hur vi ska göra. Så börjar vi hacka. Får ni titta här alltså. Hacka laxen. Grovt. Ja, lagom grovt. Alltså. Kör den inte i en mixer för då blir det bara puré av alltihop. Och i och med att ni äter rå lax, rå, så ska den ha varit frist. För att det finns en bakterie som då har försvunnit. Så, här gick väldigt fort, eller hur? Ner i en skål och måliga tallrik här med små appetitretare. Här är en liten saltgurka, lite persilja och två stycken ansjovisfiléer. Och sen är det kapris. Allt det här ska vi hacka precis på samma sätt. Hacka en gång för mycket än en gång för lite i det här läget. Skapar vi ner det också, laxen. Nu kommer vi till våra små vätskor. Ett stänk tabasco. Två stänk worcester. Skedar olivolja. En nästan, ups, en matsked vinäger. Mild sådan vitlöksvinäger i det här fallet. Och knappt en matsked konjak. Så blandar vi runt här. Nu är det faktiskt färdigt att äta. Tror du eller ej. Och till detta ska vi då ha en morot. Som vi ska riva. Grova sidan. Grova sidan upp. Moroten är nu färdigriven, vilket gläder mig oerhört. Den ska nu ligga liksom som en botten. För att den här andiven ska vi nu ta loss blad på, så ska vi använda det som små båtar. Och där ja. Laxtartar med andivbåtar som de ligger på och rivna morötter. Det är väldigt gott med de här rivna morötterna till, för det är lite knaprigt och har en viss form av syra. Laxtartaren har då både konjaken och vinägren och worcestern. Väldigt gott här, man måste testa faktiskt. Man kan lägga det på en macka, man kan lägga det som en råbiff på en tallrik som en förrätt. Eller man kan äta det med en gaffel och en skål med en öl i handen. Jag tror nog alltid ni löser era egna problem på det sättet som, ja, till exempel på det här viset. Mm.